Har någon hört något om holländer? Jag vill känna pulsen från stan igen. Jag har varit nere på gatan och letat efter holländer. Holländer, nu är det lika långt från stjärnorna som stjärnorna till dig. Visst känns det fint nu, holländer? Snälla, snälla, snälla. Ja, nu har ni dröjt kvar här alldeles för länge också. Vi måste åka nu för att göra den här jävla stora nipples han har. Han är inte stora, de är stora. Kom igen nu. Åh, holländer, nu är det lika långt till stjärnorna som stjärnorna till dig.